Eriksson får den här till Schenks, Holm in med räddningen och returen. Gör Storvreta 1-0, målskytten heter Emil Helmrich. Götz testar skott. I vägen står Källerstedt och så är det Brånstrand. Sökte passning fram mot Söderqvist. Sen går det åt andra hållet när Sjögren avslutar för 2-0 Storvreta. Här då, ja, fint spelat från teknologerna och då står Söderqvist. Helt. Stefansson istället. Linerot med lin. Och den bollen har inte Holmin koll på. Då är ledningen utökad till 3-1 för Storvreta. Eriksson går fram och lägger in den där säkert för 4-1 Storvreta. Källerstedt, Söderqvist och Söbjörk sökte Sjögren. Söderqvist istället tar sig fram. Det är Söderqvist, fint spelat av Söderqvist. Vass prestation när han spelar fram till Källerstedt för 4-2 reducering. Gustav Bredberg. Andersson. Andersson går in och skjuter i mål. Har ett riktigt fint skott. Gustav Bredberg. Eriksson fanns på bortre och så är det så här att Rudberg kan få den där på djupet. Weidman istället trycker upp den där i första krysset för 6-2 Storvreta. Enqvist i duell med Hallén Almroth. Och så Sörensson vänder om och trycker in 7-2 för Storvreta. Rudberg tittar in med den framför mål och den sitter i mål från Tom Söderling som får väldigt mycket tid på sig. Och står Bredberg. Eriksson hittar in med den passningen och det är jättefint spelat in till Rasmus Sörensson som då får göra sitt andra mål den här kvällen. Källerstedt. Nordlind och så är det läge för Winroth Nilin att dra iväg och så hittar Winroth Nilin över till Helmrich som utökar Storvretas ledning till 9-3.